All right, idag kommer bli en bra dag, för idag är det påsk och vi ska ut och foila. Och vi ska ut och foila med ingen mindre än Kalle Svensson. This is gonna be good. Glad påsk! Tack! Glad påskägg! Oh, nice! Det är foilpåsk, foilvlogg heter det. Foilvlogg! Du kommer vara het på vloggen idag tror jag, Kalle. Jag tror du kommer ha sjukt bra foil idag. Eller hitta några sten. Det är påskvlogg idag. Jo! Amen! Så pass! Amen! Fy fan vad bra du är. Mustache. North. Yes. Ja. Go get it, boy. I love to wake up in the morning. Snabb jäkla foil. Och han kör. Och han foilar. När folkhajsen inte håller sig i luften med ett nedåt, då är kartan helt perfekt.